Hagström i Norrköping. Det här är Sveriges Radio P1. Dags för Ekots lördagsintervju. För detta LO-ekonomen Rudolf Meidner intervjuas av Inger Arenander och Thomas Hempel. Välkommen Rudolf Meidner. Du har ju nyss nu kommit med en bok som heter Manifest för full sysselsättning, och där talar du om de mörka tider som kommer om inte den europeiska unionen kan förändra politiken och göra mer för att bekämpa arbetslösheten. Vad är det för mörker som du ser framför dig om inget förändras? Ja, mörker ser jag i att massarbetslösheten består med alla följder som vi så väl känner till. Det finns ju en omfattande sociologisk, psykologisk, historisk litteratur som visar att arbetslöshet är ett ont som måste bekämpas. Det leder till depressioner, till passivitet, till värsta fall till kriminalitet, självmord och så vidare. Allt det där känner man ju så väl till. Det är inget nytt. Det intressanta är att de forskningar som bedrevs på 30-talet, de håller även i viss mån idag. Folk svälter inte ihjäl längre, men de negativa följderna av massarbetslöshet, de är ganska likartade på 30-talet och på 90-talet. Nästan alla EU-länder styrs ju idag av socialdemokrater. Hur märker man det i EUs försök att minska arbetslösheten? Ja, ännu märker man väl inte. Det har ju inte varit så länge att vi har haft en sån dominans av socialdemokratiska regeringar i EU. Men Amsterdamavtalet som ersatte Maastrichtavtalet innehåller ju i alla fall en paragraf där man talar om sysselsättning på ett nytt sätt. Ännu är det inte tillräckligt konkret för att leda till en gemensam politik. Men jag tror att det finns bättre förutsättningar för att ett samarbete ska komma till stånd för att få bukt med arbetslösheten. Hur kommer det att märkas rent konkret, tror du? Ja, alltså det finns ju ansatser till ett samarbete. Redan det att varje land är skyldigt att redovisa vad de har gjort under det gångna året är ju i alla fall ett framsteg. Men vi är ju långt ifrån vad jag skulle önska och vad de här elitekonomerna som har författat manifestet som är översatt och avtryckt i den här boken. Vad de önskar nämligen att man likställer kampen mot inflationen och kampen mot arbetslösheten. Riktigt så långt har vi inte hunnit. Men jag kan se framför mig som en hägring, en förhoppning att det blir så. Om det blev så, vilka skulle konsekvenserna vara för ekonomin i Europa? Vad skulle behöva göras för att komma dit hen? Ja, mer och mer börjar man ju tala nästan i Keynes anda om att det behövs mera av efterfrågan. Vi har ju haft en lång period av en väldigt restriktiv politik, en begränsning av efterfrågan, en begränsning av konsumtionen. Detta är alltså mot vad vi som unga ekonomer har lärt oss av Gunnar Myrdal och Keynes, nämligen att det fordras en balans mellan tillgång och efterfrågan. Och den balansen har ju inte funnits nu under en lång period. Man har inte talat om efterfrågesidan.
Och därför tycker jag att det där manifestet, nej, inte min lilla del i det, utan de här Nobelpristagarnas manifest, tar upp en fråga som de själva ser var tabu under en längre tid. Man har inte velat tala om efterfrågesidan därför att man var så rädd för inflation. Går det att genomföra en sån här politik utan att samtliga EU-länder för exakt samma ekonomiska politik och samordna sin politik inom EU? Det blir lättare för enskilda länder att göra det. Alltså jag själv har ju i den här essén, den här lilla boken, drivit den linjen att Sverige har, trots sitt medlemskap i EU, fortfarande ett utrymme att bedriva en mer aktiv sysselsättningspolitik. Men det är självklart att det är mycket, mycket lättare om det sker gemensamt efter något som är gemensamma riktlinjer, och det är ju Nobelmanifestets grundtanke. De tror inte riktigt på att ett enskilt land kan klara upp det. Kan man säga att det är en förutsättning för att man ska lyckas att man också bedriver då en gemensam ekonomisk politik på EU-nivå? Förutsättning är för mycket sagt, eftersom jag själv anser att vi har inte tömt våra möjligheter att bedriva en aktivare sysselsättningspolitik. Men självklart blir allt mycket lättare. Man behöver inte räkna med samma reaktioner från den så kallade marknaden. Man behöver inte räkna med att andra länder försöker dra fördel av att ett land bedriver en mer expansionistisk politik och så vidare. Så jag vill inte säga att det är en förutsättning. Sverige skulle kunna vara mer aktivt än det är, även som medlem av EU. Men allt skulle bli mycket lättare, och det är poängen i Nobelmanifestet. Kan man säga att mer makt till EU och mindre till de enskilda regeringarna? Hur skulle du försvara det? Det är ju den bild du tecknar här. Jag ser det inte så mycket som en maktfråga, utan jag ser det som en fråga att samordna de olika ländernas politik. Jag är ju själv inte federalist, det vill säga jag tycker inte att det ska finnas en överstatlig myndighet, men däremot tror jag på möjligheterna av ett samarbete, och det är igång. Vi kan se lite av detta allaredan. Det får ske stegvis utan att leda till en federation. Det här leder ju fram till valutaunionen. Hur ser du på ett sånt samarbete? Ja, valutaunionen gör väl varken till eller ifrån. Jag själv är lite osäker. Som bekant så är det ju mycket olika meningar även bland ekonomerna om det är till fördel eller inte. Vad tycker du? Nej, jag tycker att vi har skrivit på Maastricht-avtalet, och därmed så har vi i praktiken egentligen bestämt oss för att tillhöra också unionen. Men jag tycker det är två skilda frågor. Att gå med i EMU eller inte, det är en sak. Att samarbeta och koordinera sysselsättningspolitiken i Västeuropa, det är möjligt även utan medlemskap i EMU. Du refererar ju i den här boken till ekonomer som säger att medlemsavgifterna till EU ska höjas kraftigt, nästan med det dubbla faktiskt. Hur går det då om man gör så? Ja, det är ju mycket orealistiskt att tycka det i en situation där alla länder försöker att minska. Men de har ju rätt i sin tanke att EU måste ha resurser för att driva en samordnad politik. Och då måste man höja avgifterna åtminstone.
Ja, personligen tycker jag att det är en riktig tanke, men jag är ju tillräckligt realistisk för att förstå att det är inte dagsaktuellt att göra det. Det är inte heller absolut nödvändigt för att samordna sin politik. Det skulle återigen, kan man säga, underlätta, men det är inte nödvändigt. Man kan bestämma sig för gemensamma aktiva sysselsättningspolitiska åtgärder utan att man för den skull höja medlemsavgifterna. Men vad ekonomerna föreslår också, det är ju att man lånar upp pengar. Och det är väl i så fall lite lättare politiskt att göra det. Man, de föreslår ju att man skulle ge ut obligationer eller att man skapar fram kapital genom den europeiska centralbanken. Inte heller det är ju direkt dagsaktuellt, men det är en väg. Vilket stöd tror du att det finns för de här idéerna bland folken i EU-medlemsländerna? Ja, bland folken tror jag det finns ett starkt stöd. Jag tror att arbetslösheten uppfattas som negativt och skadligt i hela Västeuropa. Om regeringarna är beredda att gå den vägen, det är mera osäkert och det har vi inte sett mer än ansatser till. Regeringen har ju fått kritik för att den inte kommer med några tillväxtförslag som kan få fart på sysselsättningen också och få upp den i vårbudgeten. Är kritiken befogad, tycker du? Ja, jag ser ju i min essä att vi har inte någon verkligt aktiv näringspolitik i landet. Vad börjar man göra? Mera av aktiv näringspolitik, mera, jag är inte alls rädd för det, av statlig intervention vore nog behövlig för att få fart på det, mera fart på det. Än för närvarande. De här diskussionerna om klimatet för företagsamheten och allt det där, det leder ju ingen vart, utan det måste finnas en mycket stark vilja ifrån regeringens sida, och sammanslagningen av arbetsmarknadsdepartementet och andra departement till ett näringsdepartement, det kan man väl tolka som ett steg även på den vägen. Men regeringen gör inte tillräckligt enligt din uppfattning då? Nej, det är ju uppenbart. Så länge vi har en arbetslöshet på en halv miljon eller i det närmaste en halv miljon, så är det inte tillräckligt. Vad menar du konkret när du säger att du inte är rädd för att säga att det behövs mer statlig intervention? Vad är det du tänker på konkret? Jo, jag drömmer om att samhället är aktivt, mer aktivt än nu när det gäller olika projekt. Jag har något exempel då om en nu miljövänligt bostadsbyggande. Vi måste bygga om stora delar av våra bostäder för att det ska motsvara våra miljökrav. Det är ett sånt där stort nationellt projekt som det har talats mycket om, men som tycks ha kommit av sig. Det kan finnas flera sådana projekt. Alltså, jag tycker inte att staten, samhället, ska ställa sig utanför och snarast minska sitt inflytande genom att sälja bort det man har. Ta exempelvis, staten har en egen bank, men jag kan inte se någon större skillnad mellan vad den statliga banken gör för näringslivet
mot vad privatbanker gör. Så att jag har också antytt möjligheterna att man genom pensionsfonder kan föra en mer aktiv politik. Hur skulle det gå till närmare bestämt? Ja, det skulle gå till så att man använder en större del av sina enorma tillgångar för att stödja nya tankar, nya idéer, nya uppslag. Det är möjligt att vi har, som jag ser det, fått lite slagsida när det gäller storföretagen under många år. Vi har kanske förbisett att det är de små och medelstora som skapar mera sysselsättning än de stora som sticker iväg. Fackliga pensionsfonder skulle kunna spela en aktiv roll. Så det behöver inte vara bara staten. Staten skulle kunna, som i Kanada, gynna tillkomsten av sådana fonder skattemässigt. Det är alltså ett exempel på att man har lyckats skapa nya jobb via dessa pensionsfonder. En sån här facklig pensionssparfond eller löntagarnas pensionssparfond, hur ska den balansera då mellan önskan om högsta möjliga avkastning för de som sparar sina pengar där och andra val, som till exempel du nämnde, att bidra till att företag stannar i landet eller bidra till sysselsättning eller något annat, i de fall det kommer i konflikt med att tjäna så mycket pengar som möjligt? Ja, det är en konflikt, men den går att lösa, och det kanadensiska exemplet visar ju att det kan fungera under vissa förutsättningar. Det påstås ju att den så kallade solidaritetsfonden i Quebec, alltså en del av Kanada, att den har skapat över 60 000 nya jobb, ändå ger hygglig avkastning. På vilket sätt liknar de här idéerna dina tidigare förslag om löntagarfonder till exempel? Finns det något samband mellan de här och det? Nej, jag tycker inte det finns något samband. Löntagarfonderna skulle ju finansieras genom beskattning av företagen. Däremot de här fonderna finansieras ju genom löntagarnas eget sparande. Och det är en fantastisk skillnad. Gemensamt är att fackliga organisationer är tänkta som förvaltande kapital institutioner. Men i bägge fallen ökar löntagarna sin makt över näringslivet? Ja, ska inte löntagarna ha makt över sitt eget sparande, då vet jag inte. Men den största delen av vad som finns på världens börser, det är en stor del i alla fall, beror ju på pensionssparande. Men ännu så innebär det inte att löntagarna får någon som helst makt, knappast något inflytande över dessa enorma belopp som de sparar ihop för sin egen pension. Så varför ska inte de som sparar ihop till sin egen pension också få ett inflytande över hur detta kapital ska användas? Jag tycker det är ett ganska rimligt krav. Du har ju varit aktiv nu i många år i den politiska debatten. Du nämner i den här skriften till exempel att du var med i de så kallade Harpsundsöverläggningarna när regeringen samtalade med näringslivet på 50-talet. Vad kan du upptäcka i debatten idag när det gäller att bekämpa arbetslösheten som är nytt för dig? Någonting som du inte känner igen sen förut? Jag känner inte igen att man inte är mera oroad. Att man vänjer sig vid att vi har en 10% i arbetslöshet. Att folk inte blir rent ut rasande över att det tar så lång tid
Jag saknar den upprördhet och kampvilja som fanns för några årtionden sedan, när vi slogs om varje promille, höll jag på att säga. Betyder det här att du inte tror på det här målet att det går att uppnå 4% öppen arbetslöshet år 2000? Jag vill väl tro på det, men det går för långsamt. Och det gäller bara den öppna arbetslösheten. Det är ju den totala arbetslösheten som vi ska få ner. Bertil Olsson, som var chef för AMS för några årtionden sedan, han sa ju alltid att AMS kan inte ta hand om mer än 3% av den totala arbetslösheten eller den totala arbetskraften. Nu är det 4, 5 och 6%, och det är för mycket, då orkar de inte med. Då är det inte effektivt längre. Till sist, du talar i din bok om budgetfetischism. Vad menar du med det? Jo, jag menar att vi som har lärt oss av Gunnar Myrdal en del om budgeten och dess roll, vi har svårt att förstå att budgetbalans, eller till och med överbalans, är ett självändamål. Varför är det fel? Enligt Gunnar Myrdal, som jag betraktar som en läromästare, så är budgeten ingenting annat än ett instrument för att stabilisera ekonomin och göra arbetslösheten så liten som möjligt. Det finns alltså situationer som vi får acceptera att budgeten är inte balanserad. Den bör vara balanserad över en hel konjunkturcykel, men det kan finnas situationer där vi inte ska vara rädda att få ett underskott i vår budget. Du har ju som sagt varit med länge i debatten. Vad finns det i det som ändrats i omvärlden under den här tiden som har fått dig att tänka om? Finns det någonting sånt som att den där idén höll inte, utan nu tänker jag så här? Förutsättningarna har ändrats på ett avgörande sätt. Det är oändligt mycket svårare i en omvärld som inte delar den svenska uppfattningen om sysselsättning, välfärd och arbetslöshet, att driva de linjerna, så att det allt har blivit mycket, mycket svårare. Men jag är enveten, som äldre människor har lätt att bli, när jag menar att målsättningarna bör inte förändras. Och målsättningen är full sysselsättning, solidaritet och välfärd. Och det ska vi kämpa för, även om vi skulle bli ensamma. Och jag tror att vi får hjälp ganska snart av andra länder i Europa. Och där slutar vår intervju. Vi säger tack till Rudolf Meidner. Vi återkommer om en vecka med en ny intervju. Det var programledaren Thomas Hempel tillsammans med Inger Arenander som intervjuade Rudolf Meidner. Ekots lördagsintervju. Repris blir det ikväll här i P1 efter 19-nyheterna 19.03 närmare bestämt. Vill man höra programmet på andra tider så kan man göra det via internet. Adressen då är Sveriges Radios hemsida under www.sr.se, och så går man vidare till Ekot och sen till intervju. Hemsidan www.sr.se och så vidare till Ekots, förlåt mig, Ekots sida och sen intervju. När vi ändå är inne på ekonomi så kan jag tipsa om Ekonomiska klubben 14.35. Där undrar man om det är möjligt att förmå global ekonomisk tillväxt att fördelas jämnare. För nu går de tre stora blocken i otakt. USA har en lång och hög tillväxt. Europas ekonomi haltar och Japans går kräftgång. Dessa stora frågor och annat i Ekonomiska klubben 14.35.
Klockan är 13.30, kanalen är P1.